Jag ska ta kort. Le nu allihopa. 1, 2. Ta sönder, kolla. Ställer ni in? Vänta. 1, 2. Hem är ute. Vi har hittat puben med alla killarna. Ska du med? Hoppas du säger det. Ha det lugnt va, det försvinner. Vad är det som säger det? Hon vill ha nästa läpp för större. Hon är så himla med. Men ha Leo så bara åker du ner. Och ner som en gunga. Ah, min axel. Men den här, den är ju för fan 2 meter bort. På mitten. Och så ska vi göra så här. Så det är alltså jag får inte ihop BH:n. Filmar du? Nej. Ja. Oj. Alltså jag får inte ihop BH:n. Filmar du? Nej. Ja. Oj. Ska man gå Kör! Kom in där! Nästa! Gå! Woho! Ta den lite tajt, Kör! Det finns barn i Afrika som inte kan äta! Kör! Kom igen! Yeah! Vinna! Snart Sverige! Är det inte mer? Thank you.
din väska. Merhaba, välkommen till Turki, eller Turkiet som ni säger. Det här är min fru, Fatman. Och det här är min man, fru. Osman. Jag tänkte först berätta lite grann om mitt fina, vackra land. Det är Turkiet där. Det är så att vi har stora städer i Turkiet, den största och huvudstaden, det är Ankara. Men de flesta... Det här är nu min mamma. Farida. Och det är jag som sköter maten här i huset. Så brukar vi hjälpas åt, jag och mamma. Vi brukar göra adama kebab, vi brukar göra cheese kebab, fish kebab med bröd. Åh herregud, kolla mig och sallig. Vad ska jag? Du vet att du inte gillar tomat. Bla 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 bla. Ja. Min ena fluga. Nej, du vet inte gilla ärtor, Fatima. Nej, absolut då till dig. Gillar du ärtor? Du tar inte. Inte nära min fru. Stay away. Kolla inte på honom. Här har vi Mahmoud. Kolla på mig. Fan vad äcklig ut. Riktigt sliskig turk. Jag är inte turk, jag är kurd. Garva inte. Ja. Turk och pulke. Nej, det tror jag inte. Den är fin. Vänta. Nej. Kör nu. Bad luck. Nej. Vi var inte. Show me your name. Good morning.
Today we're gonna talk about good service and always remember to be kind and nice to everyone. Okay. Okay, do you know what good service is? What? Anyone? Are you going to be king at night? You're going to be king at the day too. Sit up. Okay. Oh, yes. What was the question? What is good service? Yes, over there. You have to smile. Yes, very good. Always smile. Happy every day. Every day. Okay, wake up. In the back. Okay, anyone else? Yes. Smile. Yes, smile. Very good, very good. Smile. Happy, happy every day. Fabian. Men är det mycket folk där? Ja. Är det långt? Om det inte är folk där så drar vi springet tillbaka. Jag på allvar, så vi drar dit och om det inte är mycket folk så drar vi till Texas. Eller? Det är Fabian som. Jag kanske är löjlig, kanske. Jag kanske behöver vara med honom, jag vill inte att ni ska lämna mig. Vi ska inte lämna dig. Ja, men jag ska inte gå till Texas. Nej. Vi ska inte lämna dig. Vi ska alla gå till Texas. Tror du jag har lämnat dig? Där är inte ens lämnat dig med Fabian. Där är inte ens lämnat dig med Fabian. Med oss. Men står han kvar där? Han prutar på en kisbörjare just nu. Lämna snubben, Hanna. Lämna honom. Vill du ha någon som prutar? 10 kronor för kisbörjare. 5. Vad fan är det där för snubbe? Idag har jag B-O-bomen. Idag har jag B-O-bomen. Till det. Ja. Vad gör han? Ha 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 ha